Vi ska nu prata om vett och etikett, och det ska vi göra tillsammans med våra experter på området, Ebba von Mecklenburg med livserfarenhet från protokollet kan man säga, och som åldfru heter det på Stockholms slott, och så Hugo Renberg som är kronikör och redaktör på Svenska Dagbladet Perfect Guide, och enligt egen utsago professionell tyckare sedan decennier. Ja, men det är man ju när man skriver krönikor, hela idén är att man ska tycka och tänka om olika saker. Och just vet att jag är väldigt road av mellanmänskliga relationer, och vett och etikett är ju hela smörjmedlet, eller man ska säga, till hur vi ska bete oss med varandra. Så det är kul. Får man nästan lite så här hybris att man tänker att man har veto på Nej, till skillnad från Ebba så är jag ju ingen auktoritet. Jag är ju bara en glad tyckare. Jag bara kan ju det här på riktigt. Ja. Jag är liksom den glada clownen i sammanhanget. Så det var dit vi skulle komma, precis. Vi har ju facit med oss också. Ja. Ebba. Ska vi reda ut det här med åldfru? Ja. Vad gör en åldfru på Stockholms slott? Det är många som frågar det, för att det är en väldigt ovanlig titel. Den är från medeltiden. Mm. En åldfru har alltid funnits på kungliga slott. Och för kanske förklara hur det är damen med alla nycklarna. Och alla nycklarna som hon hade till de olika förråden, linneförråd och kryddor och socker och så vidare. På ett modernt språk skulle man säga att hon är husmor. Mm. Och då vet du vad en husmor gör. Hon gör allt möjligt. Och man är uppe tidigt och sent i säng. Så att man sköter Stockholms slott i det jag har gjort. Det är... Men ingick det en stor nyckelknippa också, ja, fysisk nyckelknippa? Ja, jag hade 29 nycklar när jag började. Det är så. Och det var 2 kvar när jag slutade. Alltså hade vi blivit lite mer moderna. Mm. Och jobbar nära hela kungafamiljen förstås då? Ja, det blir ju så. Mm. Det är ett stort slott, och det är ju inte bara ett slott, det är ett museum också. Men det är ett levande slott, både för museerna och för den kungliga familjen, ja. Mm. Vi ska prata om vardagshyfs idag, om vardagligt hyfs. Det är temat på dagen, och vi tänkte då dela upp det här lite grann. Vi ska börja prata om hälsningar. Okej. Okay. Mm. Hur man hälsar på varann. Ja. Finns det någon sorts grundregel? Vad tycker ni? Det gamla sättet i Sverige är att man sträcker fram sin hand och säger god dag. Mm. Det är det korrekta sättet. Och sen kom pandemin. Sen kom pandemin, och då blir det lite mer besvärligt. Först kom kramen, skulle jag vilja påpeka. Alltså, innan pandemin så började vi med någon sorts kramepidemi, att alla ska krama varandra hela tiden. Ja. Det är väl några decennier tillbaks som är nog så knepigt. För det har ju skapat, tycker jag, någon gråzon mellan handskaket och kramen. När går man in för det? När man gör man det inte? Sårar man någon om man inte kramat? Det är väldigt många så här, stela. Ja, den i sig tycker jag är ett dilemma. Med kramningen menar du? Ja, jättejobbigt att man ska hålla på och kramas med alla hela tiden. Det har pandemin räddat lite grann, men pandemin gjorde ju någonting annat. Alltså, då slutade vi ta i hand och... Men ta kramen, när får man kramas? Med vem får man kramas? Jag tycker man kramas med de som är en närmaste vänner och familj. Vi tog ju hand, du och jag. Ja. Vi har ju inte träffats tidigare. Nej. Hur hade du reagerat om jag hade kramat dig? Då hade jag tagit ett steg bakåt. Om jag hade försökt pussa dig på kinden? Ännu mera. Du är ingen central europeer, du får inte hålla på sig där. Du är vanlig svensk. Nej, men för det finns ju en liten lösare kram som inte är den där... Men vad är det för någon? Den är ju bedrövlig, det är ju inte hackat eller något. Det är ju ingenting. Däremot, alltså, apropå det du pratade om handskak, vårt klassiska som vi är mest vana vid, men som försvann lite under pandemin. Jag tycker kanske att vi ska arbeta bort handskakningen av rent hygieniska skäl. Vi blir sjuka av det. Mm. Jag har en kompis som är fastighetsmäklare. Ni vet hur deras söndagar ser ut. De står där och tar i hand. Det är liksom ett av de yrkesgrupper som blir mest sjuka. Det är som att vara förskolelärare. Mm. Under pandemin fortsatte de jobba, men tog inte i hand och upphörde helt att vara sjuka. Alltså, det tycker jag är talande. Då ska vi kanske strunta i det här och göra något annat istället. Ja. Det fanns under pandemin flera olika hälsningar. Ja. Men de här när man skulle göra med armbågen, jag tycker att det är ju skuffa undan någon. Ja, men det passar inte alla, det här är lite boxar. Alltså, nej, 4-17. Nej. Men vilken typ av hälsning från pandemin bär ni med då? Då tycker jag att vilken jag har sett göra, och det är när man gör lite grann så. Mm. Det såg jag senast häromdagen när vi har ju nederländskt statsbesök för tillfället, och då såg jag drottning Maxima, hon gjorde så här när hon blev föreställd någon. Jag tycker den är ganska snygg, den är värdig. Ja, ja, det har jag lätt att göra också. Prins Charles, apropå kungligheter, han körde den här namaste ganska mycket.
Jag vet inte, men den är ju fin också. Ja, men den är indisk och det har ju lite grann med England att göra. Vi har inte så mycket med Indien. Nej. Men gör man den då konsekvent? Jag tänker om det kommer någon som verkligen känner. Jag tycker det här... Jag kommer fortfarande att krama mina närmaste vänner och familj. Jag tycker att det tycker jag... Då får man ju säga att jag är förkyld, då gör jag det inte. Mm. Men med människor som jag inte känner, då kan jag mycket väl tänka mig att göra så. Ja, men den här vinn leder hittills som alternativ. Jag tycker att den är väldigt, jag tycker det är snyggt. Sen tycker jag någonstans, nu tycker jag väldigt mycket, men att man helt ska inte ta bort handskakning. Jag tycker ändå att i sammanhang är den rätt trevlig. Men som sagt, man får se till att inte folk är sjuka. Men om vi ska titta på den här kindpussen också. Aha. Är det en farsot som vi helst ska ta bort eller är det någonting man ska utveckla? Vad säger ni? Ja, men är det en grej då, kindpussen i Sverige? Det kanske har blivit. Jag är nyfiken när man har en auktoritet här. För att om du är ute och reser så blir ju kindpussandet så fort du drar ner till Centraleuropa. Mm. Hur ska man göra? Vi är i Belgien, i Frankrike. Hur många är det? Alltså, hur gör man? I Belgien, där gör man 3 pussar. Mm. Så att det är rätt. Dun, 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 dun. Mm. Det är Belgien. I Frankrike brukar man göra 2. Mm. Och man gör även 2 i andra länder i Europa. När vi började med det här i Sverige, då var det bara på en kind. Mm. Och det är kanske 30, 40, 50 år sedan. Innan dess var det inte så väldigt vanligt i Sverige. Att man... Och det ska inte riktigt vara kontakt med läppar och huvud, nej, om man gör det rätt, va? Nej, det ska bara smacka sitt huvud. Det är din konst att göra. Du får öva lite grann. Alltså, ja, men den passar inte vårt lynne. Nej, det är inget vi ska hålla på med, tycker jag. Det här. Vissa saker tycker jag, det får man överlåta åt individen själv. Mm. Men jag tycker det här tycker jag är värdigt. Jag kan tycka om luftpussandet utan hudkontakt. Men du vill väl ändå inte göra det med var och en. Nej. Alltså, jag tycker att man ska vara lite... Men för den utvalda delen av ens bekantskapskrets. Men du smackar ju inte på... Definitivt inte. Nej. Det är på behörigt avstånd. Vi smackar på med nästa ämne. Ja. På jobbet kallar vi det för. Mm. Hur hälsar man på varandra på jobbet? Hur hälsade vi i morse? Vi hade ett stort bord mellan oss. Klockan var i Arla morgonstund. Ja. Jag skulle föreslå att du säger god morgon. Ja, men det gjorde jag nog. Högt och tydligt tror jag också. Det låter ganska rimligt. Ja. Det låter så vi sa. Ja. Jag tror jag tycker det är så enkelt så att varför inte? Och det är trevligt att säga god morgon, eller hur? Ja. Lika trevligt som man säger god natt. Det är också trevligt. Mm. Mm. Men det viktiga här är väl att faktiskt se alla. Ja. Absolut. En blick och ett leende. En komplimang om du vill ha överkurs, men blick numera, det måste sitta, leendet gärna, en trevlig komplimang, nu är det stjärna. Det är ganska skönt att få en komplimang på morgonen när man sitter där liksom. Men du kan inte göra det varje dag. Jo, det går att hitta något, titta vilken fin scarf, det går att hitta något positivt varje dag. Okej, du vinner poäng med det. Ja, det går inte hemma hos dig. Jo, men inte varje morgon. Nu, då skulle jag börja bli lite misstänksam. Nej, men lite överkurs som är snyggt, det är också om man hälsar med första namn. God morgon, Ebba. Ja, visst. Då absolut. Ser jag ju verkligen dig. Mm. Är det bra, Ebba? Får man godkänna? Men när man kommer på arv, jag tycker det räcker med att man säger god morgon. Och det, ofta är ju allihopa där. Antingen är det i kafferummet eller är det kontorslokalen. Säger god morgon. Hoppas ni mår väl. Vackert väder. Alltså, man säger någonting. Mm. Men då, vett och etikett för personer med dåligt morgonhumör? För det finns ju de som verkligen är jättesura på morgonen och inte svarar. Just därför ska man säga god morgon till dem. Ja. Och då, men hur ska de tänka? Att de vet också ska säga god morgon. Just det. Ja. Det finns ingen återvändo. De får tygla sitt humör. Ja. Det är ju ändå i en gemenskap. Mm. Alltså att visa dåligt humör, det är faktiskt en väldigt dåliga manners, som det heter, dåligt uppförande. Ja, men det är det, för att det handlar ju så mycket. Ja, men hela vettet tycker jag att handlar ju om att förenkla för alla människor och få dem att må ganska bra. Någon som är på dåligt humör, förbannad till exempel, skapar ju bara obehag hos omgivningen, och det är ju inget trevligt. Inget bra för det. Bra. Men när man har sagt sitt god morgon då hur privat får man vara på jobbet, tycker jag ni? Jag tycker att man kan vara personlig, men du ska inte vara privat. Alltså intimiteter. Det finns en gräns. Var går den gränsen då? Ja, den är naturligtvis, måste man kanske avgöra själv. Men om du tänker på det, att det här kan jag säga, det här kan jag stå för. Det här gör ingenting om folk vet om. Mm. Men det här vill jag inte att någon ska veta om. Men det här tycker jag bara du ska ha hemma i familjen eller vad det nu är.
Så att du, jag tycker det är viktigt att man skiljer lite grann på det där. Men det är väl samma sak det där också, att du vill, ska inte göra folk obekväma. Alltså, nej, det är precis. Du behöver absolut. Inte kanske yes. berätta om dina värsta nevroser, ja. Om det är knepigt att lyssna på, mm. Till exempel. Vi behöver ju bli bättre på småprata generellt, tycker jag. Alltså, småprata. Behöver inte. Ja, kallprata heter det kanske. Mm. Alltså, man, vi skrattar åt att folk som pratar om vädret, men vädret är ju viktigt. Alltså, det påverkar ju man mår hela tiden. Ja, alltså, lär ju att prata om vädret. Eller någon tv-serie du såg igår, eller någon rolig programledare på TV4. Alltså, allmän babbel, ja. Det är smörjmedel. Vi måste bli bättre på det. Men en spaning här är lite att vi kan ju vara ganska privata faktiskt idag i sociala medier. Mm. Och du kanske följs av många arbetskollegor. Så när du då kommer så vet många om någonting du har delat med dig. Men du kanske inte ska vara så privat på de här. Nej, precis. Det är en aspekt Men då också. Kommer du ingen vart. Men om vi målar upp det scenariet, liksom, jo, det kan ska man bemöta då den saken på jobbet? Eller är jobb och sociala medier? Vad tycker ni? Ja, men sociala medier är väl... Det kan ju vem som helst läsa. Ja, du har ju sagt det här privata. Är det ute, är det ute? Ja, är det ute, är det ute. Så måste man ju absolut säga. Jag tycker man ska... Sen är det något specifikt med svenskar. Så vi är ju så ensamma i stackare. Vi har ju högst antal singelhushåll i världen, tror jag. Så att jobbet blir ju viktigt också ur den där. Ja, ofta är det kanske är därför det... vi liksom passerar gränser. Ja, vi har det ofta som vårt sällskapsliv. Ja, det är vårt sällskapsliv. Ska vi ta rubriken allmänt hyfs nu till exempel? Ja, vad är det? Ja, men ta till exempel så här att man reser sig upp, man sitter på tunnelbanan, man reser sig upp för någon. Ja. Min erfarenhet är att det inte alltid där man reser sig upp för blir särskilt glad. Då tycker jag det är tråkigt. För jag tycker det är väldigt trevligt om någon reser sig upp för. Det kan ju vara, behöver inte vara en gammal människa. Det kan ju vara någon som kommer in med en käpp eller har för mycket påsar. Det kan vara en mamma som kommer med sina barn och tycker att det är svårt. Jag tycker det är en självklarhet att någon reser sig upp. Man frågar, vill du ha min plats? Vill de inte ha det, så säger man, okej, sätter du ner igen. Alltså, svårare än så behöver det ju inte vara. Är det någon människa du trodde var gravid som inte var det? Eller vad kan ha hänt då när de har... Nej, det är snarare så här, så gammal är jag inte. Man kan få så här. Nej, men då är det ju fel på mottagaren. Det är ju en fin gest av det. Grundläggen, ja, man gör det. Kanske är det dåliga morgon och mörkt vi pratar om. Ja, det är också. Nej, men det tycker jag är självklart. Och ännu mer om det är barn eller någon gamling. Det är klart att... Eller någon som har svårt att gå. Men är vi ett väluppfostrat folk? Är vi duktiga på allmänt hyfs? Jag tycker vi har blivit lite sämre. Jag tycker vi förr i tiden nu var lite bättre. Vi var lite mera vänliga runt omkring. Vi tänkte lite grann att man hälsar och man stiger ett steg tillbaka. Man var inte så självcentrerad som jag tyvärr tycker att vi nog har utvecklat lite grann. Nej, men jag tycker att vi är ganska svaga, tyvärr. Och jag har något trym att det handlar om att vi ska vara lite informella. Vi talade lite innan om det här med informella. Du har en teori om när allting startade, den här svenska... Ja, jag tror att det startade lite grann när vi fick den så kallade du-reformen på 60-talet. Mm. När vi alla skulle vara hej och du med varandra. Och då sänker man ju lite grann, då blir man ju mera relaxed, eller hur jag ska uttrycka mig. Och då kanske det här lite grann försvinner. Och vill inte att man ska tillbaka och nia varandra. Nej. Vi sätter det nära i att vara lite informella. Och då blir det, man får göra som man vill. Och får man göra som man vill, då blir det liksom, hur ska man då bete sig? Ja. Och då har man ingen liksom, uppförandekoder och det blir bara stressigt. Alltså, man har ju det där bara för att göra livet enklare. Mm. Det är jobbigt nog att vara med andra människor. Det är enklare om man vet hur man ska uppföra sig. Ja, men det är en bra... tanke och teori där. Du får godkänt av den professionella tyckaren. Ja, det är bra. Det är då har vi konsensus i den frågan. Men just det ämnet, hur man tilltalar varandra, det är ju någonting som vi kan återkomma till. För ni kommer ju tillbaka. Just det här med du och ni och hur man själv uppfattar det när man någon gång blir niad. Mm. Får ta med dig nyckelknippa nästa gång. Den har jag lämnat ifrån mig. Vi lånar in den så får du rassla med den. Okej. Tack så mycket för att ni kom.